Nu sätter vi på bandet och det är vittnesförhör med Kristina Wallin och det är advokaten Liljeroth som frågar. Nej, det var åklagare. Är du åklagare nu? Jaha. Ja, variation för dig. Varsågod. Ja, Kristina. Kan du berätta vad du gjorde på kvällen? Jag hade varit på bio på korsningen Sveavägen och Utengatan på en biograf där. Och sen... Det är inte grannbiografen? Nej, en annan bio. Sen gick jag över Sveavägen då och gick över på McDonalds. Kan du tala lite högre? Jag har varit på bio på Svea, en bio. Här är det. Det ligger här. Ja, det ligger här. Ja. Sen kommer du på det Sveavägen här. Ja, just det. Och sen kommer du till McDonalds, ligger här. Ja, det ligger precis i hörnan där också. Ja. Och jag är inne där en kort stund och äter en hamburgare. Och sen bor jag på den sidan, Sveavägen. Är du ensam? Nej, jag och min bror. Din bror är det. Mm. Och ja, vi går ganska långt ner innan vi... Det händer ingenting här? Nej. Vi går ner där? Mm. Ja, där någonstans. Då pekar jag alltså på Sveavägen strax innan Tunnelgatan. Ja. Vad händer där? Ja, då har jag ett skott när jag kommit dit. Hur reagerar du då? Jag tittar över på andra sidan gatan. Du hör från vilket håll som kommer det? Ja, jag hör att det kommer ifrån det hållet. Ja. Fast inte exakt var, utan jag tittar ju... Vad ser du då? Ja, då ser jag tre människor. Ja, på Tunnelgatan där. Mm. Jag pekar, det är på andra sidan säger du, så det är här då? Ja, ganska exakt. Här då? Ja. Du hör skott och du ser det. Vad händer med de här människorna? Jag kommer inte ihåg riktigt hur det ser ut exakt, men om en av dem redan har fallit ihop då. Att den ligger på marken då. Förlåt, går du och talar lite mera framåt? Vi är tacksamma på den här tiden. En kanske har legat ner på marken så. Och de andra två? Ja, den är lysupalme då, ligger lutad över lysupalme. Mm. Jag kommer inte ihåg om jag ser det här exakt med en gång eller om jag ser det lite senare. Mm. Och den tredje personen, vad är han då? Han är på väg därifrån då. Åt vilket håll då? Upp mot Tunnelgatan. Upp så här? Ja. Kan du följa honom med blicken någon längre sträcka? Nej, jag tror inte det. Du hörde ett skott, sa du? Mm. Det var allt. Nej, jag hörde ett skott till sen. Jag hörde ett skott till sen. Men de här observationerna, gjorde de efter första skottet redan? Det kan jag inte svara på om det var ett första eller andra. Nej. Kommer du ihåg hur långt det var mellan, lång tid det var mellan skotten? Ett par, tre sekunder. Ett par, tre sekunder, ja. Såg du då när du tittade dit att efter första eller i vart fall efter andra skottet, då ser du tre personer. Mm. Ser du någon annan person i närheten där? Nej, inte vad jag kommer ihåg. Utan du ser det tre personer? Ja. Varav en då ligger ner på marken, sa du? Mm. En som idag vet du är lite palmen står hukad över den personen. Ja. Och en person springer iväg. Den där personen som springer iväg, såg du honom i ansiktet? Det är ett långt avstånd, det vet jag, men såg du hans ansikte någon gång? Nej, utan jag så... tror inte det. Nej. Du har ingen minnesbild av det? Nej. Vet du vad han hade för klädsel? Det jag kommer ihåg är att han hade mörka kläder. Mm. Vet du vad han hade för typ av ytterplagg? Jag är osäker, men... Jag får mig då att han har någon midje, något längre än en midjelång jacka. Mm. Men du vet bara att det är mörkt när det gäller färgen? Ja. Vet du om han hade någon mössa på sig? Nej, vet jag inte. Du vet inte? Nej. Har du märkt något särskilt när jag har sett att ta sig därifrån, springa? Eller förlåt, jag måste fråga, sprang han eller gick han därifrån? Ja, jag tror att han sprang därifrån. Har du märkt något särskilt med? Nej. Ja. Fick du någon uppfattning om ungefär hur lång han var? Ja, 1,80 ungefär. Kroppsbyggnad?
Ja, medel. Medel? Ja. Ja. Såg de den här mannen som lämnade de två andra och gick och sprang upp på tunnelgatan, om han stannade kvar någon stund? Såg de stå någon stund? Ja, jag vet att du sa förut att jag hade sagt i polisförhöret. Ja, visst det. Ja, då. Det är ingenting som jag kommer ihåg så här helt klart. Ja, men det kan... vad var det du hade sagt i polisförhöret tidigare? Att han kan ha dröjt kvar ett tag innan han börjar springa. Men det kommer du inte ihåg nu? Nej. Det, var så att det kan ha varit så, men det är ingenting som jag kommer ihåg med säkerhet. Kristina kommer ihåg det att jag vid tingsrätten läste upp en pass och står på sidan 416 i protokoll 3.2. Den del av 3.2 som består i sid 290-1622 där nere på. Där läste jag upp att du, Kristina, hade sagt i ett förhör som hölls med den 27 mars 1986. Det är på sidan 416-19. Där får du en fråga av förhörsledaren. Försvinner den här andra personen omedelbart efter det att det andra skottet hörs? Eller står han kvar någon tid? Ja, jag får för mig att han står kvar någon tid. Ja, innan han springer. En väldigt kort stund ändå, men ändå liksom, ja. Så sa du då vid det förhöret. Jag frågade i tingsrätten, så jag måste fråga nu för att hovrätten har inte hört det. Kan du ha sagt så då? Ja. Men du har ingen minnesbild av det idag? Nej. Vad gör du sen när du har gjort de här iakttagelserna? Då springer jag över C-vägen. Mm. Och hur ser det ut där då på platsen? Ja, det är... Ja, vad jag lägger märke till när jag kommer över, det är att det är en man som står vid Dekorima-affären. Mm. Kan du lite närmare precis var vid Dekorima-affären står? Precis vid ingången. Det är... Jag vet inte om du kommer ihåg det, men här är en avfasning på fastigheten. Mm. Och här är ingången till Dekorima. Ja, står precis vid ingången. Vid ingången. Ja. Kommer du ihåg den ingången ser ut om den är... Ja, det går inåt lite överför mig. Ja, står han där inne? Ja. Mm. Hur såg den personen ut i klädseln? En blå täckjacka för att han hade på sig. Mm. Kommer du ihåg hur han såg ut i ansiktet? Det är väldigt oklart att han hade mustasch för mig. Mm. Såg du honom sen och mer? Nej, så mycket annat. Reagerade du på något sätt på den mannen som stod där? Ja. Vad tänkte du? Vad tyckte du? Jag tyckte han såg väldigt likgiltig ut inför det som hade hänt. Mm. Oberörd. Att han såg väldigt oberörd inför det som hade hänt. Likgiltig, sa han. Ja, likgiltig. Mm. När du gjorde de här iakttagelserna, såg du något vapen eller någon eldsflamma från ett vapen eller någonting? Nej. Det gjorde du inte. Och du är säker på att när du tittade dit, i vart fall efter andra skottet, så du såg vad... tre personer som var inblandade i någonting. Ja. Tack, det var inga fler. Advokaten Liljeros. Ja, när du hör skotten här, då tittar du förstås. Ja. Redan efter första skottet. Ja, jag tittar redan efter. Såg du om någon person var liggande då eller knästående? I det första momentet du ser någonting? Jag är osäker när jag ser om det är efter första eller andra skottet som jag ser att personen ligger. Ja, vid någon rekonstruktion som du har varit med om så får man uppgifter av att du har sett tre personer stå upp. Mm. Har du ingen mening av det? Nej. Ja, din första, vad du kommer ihåg idag, så du minns inte att den här personen som springer iväg, att han står kvar på något sätt. Utan det, vad du minns idag, det är att han springer. Ja. Är det så? Sen. Under hur lång sträcka ser du mannen springa? Oj. Är det bara några steg eller kan du säga fem någonting? Meter kanske. Fem meter? Ja. Var det något anmärkningsvärt med hans sätt att springa?
Nej, inte vad jag har märkt. Ja, du har sagt det vid förhör att det var inget konstigt med hans, med hans springsätt. Mannens klädsel har du talat om. Hade han någon jacka någonstans? Ja. Han som sprang iväg? Ja. Var det någonting som fladdrade? Det är ingenting som jag kommer ihåg idag. Nej, du har sagt här förhöret som åklagaren pratade om här den 27 mars 1986. Det är sidan 415 i den här 3-2. Då ser du längst ner. Förhörsledaren frågar, kan du säga något ytterligare om hans klädsel? Först säger jag att det var mörk klädsel och sen säger förhörsledaren, kan du säga något ytterligare om klädseln? Och då säger du, jag för mig att det var något kappliknande han hade på sig. Förhörsledaren, vad grundade du det på? Och då säger du, jag för mig att det fladdrade lite grann när han sprang. Men det är jag inte säker på. Du har varit inne på att det fladdrade när vederbörande sprang. Du har tydligen sagt precis på det här sättet. Ja. Och då antar jag att du hade den uppfattningen då. Så vitt du kunde se så var det någonting som fladdrade. Minns du någonting idag om det här? Nej, jag vet inte. Och huvudbonad, jag frågar om det också. Nej, det kommer jag inte ihåg att det. Det kan du inte uttala om alls. Inte alls. Och inte om vederbörande var ljushårig eller om han hade mustasch eller? Nej. Ingenting? Nej. Från ditt håll där du kom, du var ju först på västra sidan av Sveavägen, när du såg den här situationen. Mm. Hur tyckte du att du såg då? Kunde du göra ordentliga observationer? Blev du bländad eller kan du säga någonting om det? Nej, bländad var jag inte, men det var ju mörkt ute och så var det ganska långt avstånd också. Mm. Och allting gick väldigt fort, så att det ordentliga observationer är svårt att göra. Fick du någon kontakt med Mr. Palme på där på platsen där? Nej. Åkte du därifrån, gick du därifrån tämligen omgående? Vad sa du? Gick du därifrån tämligen omgående? Nej, jag gick därifrån efter sen ambulansen hade varit där. Vid den här första smällen, skottet, såg du någon eldsflamma? Nej. Mynningsflamma från vapen. Men sen hör du ett skott till, va? Mm. Hur lång tid är det mellan de här två skotten ungefär? Ja, ett par tre sekunder ungefär. Och vid det andra skottet, ser du då någon flamma, mynningsflamma, eldsflamma? Nej. Gör det inte. Ja, är det som du minns idag då att du minns inte att alla de här tre personerna stod upp vid tillfället? Nej. Jag frågade dig, du ser den här mannen springa för 5 meter. Mm. Har du själv någon uppfattning om varför du sträckan inte blir mer än 5 meter? Varför du bara ser honom den sträckan? Jag fäster inte blicken på honom hela tiden utan också på de som ligger där på marken. Ja, du ser dem springa 5 meter, menar du att du sen tittar på dem som ligger på marken? Du ägnar inte den här springande mannen mer uppmärksamhet? Nej. Kan du själv, eller har du idag någon minnesbild uppfattning om hur långt in på Sundagatan du ser? Under sig. Nej, det vet jag inte alls. Det vill du inte känna. Är det riktigt uppfattat att du gör den här iakttagelsen för fortfarande från Sveavägens västra sida? När du ser mannen springa? Ja, jag tror det. Du tror det? Ja. Du är inte på väg över eller har hunnit över? Jag är osäker på det, men jag tror att jag är fortfarande kvar på. Du tror att du fortfarande kvar? Ja. Ja, tack. Jag kanske vet precis när vi fastställde var du stod någonstans.
Hur många meter ifrån Tunnelgatan upp på Sveavägen tror jag att du stod när du gjorde iakttagelsen av skottet? 4-5 meter kanske. 4-5 meter från korsningen? Ja. Ja, tack. Minns du hur Lisbeth Palme uppträdde på plats? Ja. Hur då? Ja, hon verkade chockad. Att de som försökte få kontakt med henne, det verkar vara svårt då att få kontakt med henne. Att hon sprang runt en del mot platsen. Vad gjorde du själv från det att du kom fram här till när du hade kommit över Sveavägen? Ja, jag gick fram, det stod en taxibil parkerad precis. Ja. Och gick fram och frågade om han kunde kontakta ambulansen. Ja. Och han sa att han redan hade gjort det då. Mm. Och sen gjorde jag ingenting utan jag stod där på sidan om. Jaha, då så är förhöret avslutat.